Пятнадцать. Femton. Femton. Voće i živežne namirnice. Frukter och livsmedel. Frukter och livsmedel. Imam jagodu. Jag har en jordgubbe. Jag har en jordgubbe. Imam kiwi i lubenicu. Jag har en kiwi och en melon. Jag har en kiwi och en melon. Imam naranču i grape. Jag har en apelsin och en grapefrukt. Jag har en apelsin och en grapefrukt. Imam jabuku i mango. Jag har ett äpple och en mango. Jag har ett äpple och en mango. Imam bananu i ananas. Jag har en banan och en ananas. Jag har en banan och en ananas. Pravim vočnu salatu. Jag gör en fruktsallad. Jag gör en fruktsallad. Jedem tost. Jag äter ett rostat bröd. Jag äter ett rostat bröd. Jedem tost s maslacem. Jag äter ett rostat bröd med smör. Jag äter ett rostat bröd med smör. Jedem tost s maslacem i marmeladom. Jag äter ett rostat bröd med smör och marmelad. Jag äter ett rostat bröd med smör och marmelad. Jedem sandwich. Jag äter en smörgås. Jag äter en smörgås. Jedem sandwich s margarinom. Jag äter en smörgås med margarin. Jag äter en smörgås med margarin. Jedem sandwich s margarinom i rajčicom. Jag äter en smörgås med margarin och tomat. Jag äter en smörgås med margarin och tomat. Trebamo kruha i riže. Vi behöver bröd och ris. Vi behöver bröd och ris. Trebamo ribu i odreske. Vi behöver fisk och biffar. Vi behöver fisk och biffar. Trebamo pizzu i spaghetti. Vi behöver pizza och spaghetti. Vi behöver pizza och spaghetti. Što još trebamo? Vad behöver vi mer? Vad behöver vi mer? Trebamo mrkvu i rajčicu za juhu. Vi behöver morötter och tomater för soppan. Vi behöver morötter och tomater för soppan. Gdje je supermarket? Var finns en stormarknad? Var finns en stormarknad?